Felicia Bergström här och idag är jag här med Thomas Sekelius. Yay! Och vi ska göra en Christmas collab. Vi ska göra, vad kallar vi den? Chubby Tomte. Ja, men typ. Och det är typ som Chubby Bunny fast med skumtomtar. Och det här är en ny smak, clementin. Och vi var taggade av ingen mindre än Sara och Egon att göra den här videon, så att vi kommer länka deras i beskrivningen, så ni måste gå in och titta den och se hur mycket de kräks. Jag är nervös. Jag har inte gjort en sån chubby. Har du smakat mig innan? De luktar tätt med den. Alltså den luktar spya, känner du det? Eller i mina fingrar. Nej, men de luktar ju spya. Vi stoppar in samtidigt, va? Ja. Fy fan, vad stöskigt. Stoppa in det samtidigt, va? Lucky Doris. Lucky Doris. Jag tror inte det. Nej, kör vi tomte. Nej, kör vi tomte. Det gör ni tomte! Kolla! Kör vi tomte? Känner du då? Den glider ut! Hur många har du nu? Tre! Vem är? Nej, du har inte sagt kör vi tomte! Kör vi tomte? Det här är stöd. Jag vinner! Kör vi tomte! Du vann. Tomtelösen då? De vet inte för det. Och så värsta är att de är så jävla hala. Ja, jag vet. Det känns som att du ska säga det. Va? Vadå? Har du då i munnen? För den här videon, vi har även spelat in en video på Thomas kanal, så att ni får klicka på honom här eller på länken i beskrivningen om ni är inne på, om ni är inne på mobila enheter eller hyper. Vad spelade du in på din kanal? Vi spelade in Guess the YouTuber, eller vad vi nu ska döpa den till. Det är en blandning av alla degenerates grej som AIS med YouTube. Den här ish, yes. Ni hittar den och även hans kanal länkad i beskrivningen som sagt. Så att ja, det var allting för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den. Och vi närmar oss julafton! Yay!